Tjena Christer! Det här kommer bli skoj. Det här är en hjärna. Det här är en magsäck. Jag har problem i hjärnan som gör mig tjock eller håller mig tjock eller gör det svårt för mig att gå ner i vikt. Jag tar min magsäck. Jag gör den lite mindre. Så nu har vi en liten magsäck. Och så har vi en orörd hjärna. En orörd. Men tack vare att jag har krympt den här magsäcken nu enligt dig. Så har allting blivit bra här i hjärnan. Fy fan vad grym du är.